svenska. Jag filmar. Hello, jag heter Nathan. Jag kommer från Australien. Jag är med, vad heter du? Rosanna heter jag. Rosanna? Ja. Yeah. Rosanna är jättesöt, jättesnäll. Och hon är på en nattklubb, kanske? Eller restaurang? Ja, en stor jävla nattklubb. Ja. And det är hennes bästa dagen hela livet. Hon har nu träffat Elvis. Jag är väldigt lycklig för det. Väldigt lycklig. Och hennes kompis är jättesöt också. Så det är faktiskt två tjejer. De är båda jättesöt. Jag älskar dem båda. Vill du säga det? Ja, han älskar dem båda. Jag älskar dem båda. Vill du säga det? Vänta. Hon har en man omringat. Så vi ska ta talka med dig.